Hallå, hallå, Kristoffer från Elbilsmagasinet här och välkommen till bärplockning. Står här med två blåbär, Volkswagen ID3, den nya versionen, och Cupra Born. Båda de här bilarna är byggda på samma plattform, de är väldigt lika som ni ser. Det är väldigt mycket specifikationer som är väldigt lika. Och frågan är egentligen, vad är det som skiljer de här två blåbären åt? Vilket av dem är godast och vilket av dem bör man äta upp? Alltså lägga sina pengar på. Det är det jag tänkte att vi skulle ta en titt på i den här videon. Och vi kan ju lika gärna börja med bagaget här. Om vi tar och öppnar båda två. 385 liter är båda två. Det är ingen som helst skillnad på dem. Vi har 12 volt där, vi har 12 volt där, vi har en krok där. Det finns ingenting som skiljer de här två bilarna åt här i bak. Och likadant är det om man fäller sätena, så är det en samma sak i princip. Inte heller specifikationerna skiljer sig särskilt mycket mellan de här två bilarna. Båda bilar har ett batteri på 62 kWh brutto och 58 kWh netto. Båda bilarna är bakhjulsdrivna och har en motor på 150 kW eller 204 hästar. Enda skillnaden som vi egentligen hittar på pappret här är att Cupran ska komma 2 km kortare enligt VLTP. Den här har en VLTP på 427 km medan ID3 har en VLTP på 429 km. Den här är också någon centimeter längre rent fysiskt, men det beror mest på plastiga delarna som är runt omkring. För någonting som man kan konstatera att de skiljer sig på i alla fall, förutom VLTP:n, är ju utseendet, där Cupran är den lite mer aggressiva och häftiga och coola. Medan ID3 är den lite snällare modellen med de fina gulliga ögonen på det viset. Men vad är det då mer som skiljer förutom utsidan? För det behöver vi nog hoppa in, och jag tänker att vi börjar med baksätet, se om det är någon skillnad där. Och om vi tar och börjar med ID3 här då, så är det en ganska hög soffa, höga knän också, men man lutar tillbaka sig ganska mycket. Man sitter ändå helt okej här. Det här är ju bastyget och basstolarna som sitter i den här bilen, vilket gör det i Cupran också, så att vi får en bra jämförelse, men det känns ganska billigt får man ändå säga. Den här gråa, lite, jag tänker kommunalgrått, det är ingen komplimang. Här har vi riktigt sass, skrap, hård plast också. Inte alls särskilt trevligt. Det har vi inte ens några fickor för stolen framför. Det var ju riktigt billigt. Här har vi i alla fall mugghållare. Och som sagt, vi har genom lastlucka, heter det till och med. Här i ID3. Två USB-C, det är det vi har. Ingen direkt fläkt eller någonting sånt här bak. Ganska tråkigt baksäte, och man sitter helt okej, det gör man, men inte mycket mer än så. Vi hoppar in i Cupran istället. Då ska vi se. Oj, jag har fortfarande ganska högt baksäte även här. Måste fixa till nackstödet så att det går att sitta. Så. Jag är 180 cm lång för den som inte vet. De här stolarna täcker mer än vad de gjorde i ID3, vilket gör att jag ser mindre utåt. Det är tråkigt. Å andra sidan så har jag fickor här. Det är ju lyxigt. Två USB-C här också. Inget fläkt eller någonting sånt. Klimat här. Det var ju tråkigt. Det är inte samma plastiga känsla här som det är i ID3. Fast här har vi lite mer plast, medan ID3 kör med pianolackplast istället, som ser trevligare ut än den här matta plasten som är. De här stolarna är mycket trevligare att ta på framförallt. Och det kan man väl säga om den här soffan också. Den ser mer intressant ut. Den är roligare att ta på. Det är ju fortfarande ganska billig plast. Men man sitter skönt, man sitter precis som i ID3 bra här, men materialvalet överlag känns trevligare i Cupran. Hoppar vi in i framsätet här på Cupran. Så. Sportiga stolar det var här då, väldigt skålade, man känner sig omsluten så här direkt. Det tycker jag är trevligt. Här har vi lite Alcantara och lite sådana grejer. Titta, oj vad tjusigt. Här har vi lite plast som kan trycka OK där just nu. Det känns ganska billigt så. Här har lite mjukare material.
Sen handskfack, ingenting konstigt. Vi har ju de här koppardetaljerna runt hela bilen som gör att det ser lite roligt ut och sportigt och häftigt. Och vi har ju deras märke här som, ja, ni kanske ser själva vad det ser ut som. För att få fram mugghållare så drar vi upp här. Och så vi har även ett litet fack här längst bak. Sen kan vi dra för här igen. Här lägger vi telefonen om vi vill ladda den. Och sen kan vi lyfta här för att få ett jättestort hål med två USB-C där också. Himla trevligt. Här har vi lite luft. Nice. Annars så ratten. Oh, den var mycket trevlig får man ändå säga. Det är ju inget så riktigt läder i den här bilen, utan allting är ju veganläder eller fritt från djur eller plast eller vad man ska kalla det. Men det är inte äkta läder. Men man kan ju ha olika finish på de här ser ut som läderplasten. Och här tycker jag ändå att Cupra har lyckats ganska bra. Vi håller in bromsen så att jag kan lägga in växel också. Kan jag vrida lite på ratten här också. Men den känns trevlig. Den är skön att greppa och så. Och ja, visst, det är lite plast, men det är som det är liksom. Vi har själva rattknapparna här som för det mesta är knappar, vilket jag tycker om. Vi har knappar och sen har vi längst ner har vi lite slide-funktioner för att kunna se olika saker i förardisplayen här. Vi ska prata om den snart. Tyvärr så är det slider-funktion för volymen här och det är även om vi ska höja och sänka den adaptiva farthållaren, hastigheten där, så är det slider här. Varför kan man inte bara köra hela knappar? Det var ju riktigt tråkigt. Men överlag känner jag mig faktiskt riktigt, jag tycker det är trevligt här fram. Bra standard från början. Ska vi se vad ID3 går för då? Om vi hoppar in i den här. Så. Den kan inte leverera samma. Det kan jag ju känna på en gång. Vi har en mycket lägre mittkonsol här. Så drickorna är längre bort. Vi har fack längst fram. Det är trevligt att se. Hade vi inte med Cupran och andra sidan så hade vi ett fack under skjutdraget där. Här har vi ytterligare ett fack. Vi kan lägga lite prylar och sen lägger vi vår mobiltelefon här för att ladda den. Då ser vi inte skärmen heller när vi kör. Och sen har vi ytterligare ett litet fack här med två USB-C. Men det finns ju inget armstöd. Så istället har ju Volkswagen valt att använda de här kaptensstolarna med armstöd på det här viset istället. Det finns en även för mig. Och jag är inte ett jättefan om jag ska vara helt ärlig. Jag tycker att det här är ganska bra i mitten. Det här tycker jag är lite för tight och det här tycker jag är lite för långt bort. Och sitter det någon här så kan man ju inte sitta så här heller, ja, beroende på vem som sitter här såklart. Men överlag så känns det inte alls lika bra. Stolarna klämmer inte ihop en lika mycket heller, utan det är lite mer öppet här. Det är lite mer att man ska, det är inte alls lika sportigt om man ska säga det så. Vilket är den stilen som Cupra Born vill visa upp, tänker jag, för att den ser ju mycket sportigare ut än vad ID3 gör, som vi redan har pratat om. Materialmässigt så är det här ett stort uppgradering från den gamla ID3. Det är mycket trevligare interiör här nu. Här har vi inte samma plastighet som vi hade i bak heller. Vi har den här pianolacken här. Men jag tycker fortfarande att Cupra Born har en bättre interiör. Här blir allting väldigt grått, väldigt tråkigt. Det hade inte gjort något om det hade funnits några detaljer här och där som kanske gick i bilens kulör. Den här bilen är ju blå. Tänk att ha lite snygga blåa detaljer här där de sömmarna inte hade varit vita. Det hade jag tyckt varit lite roligt. Nu blir allting bara ganska tråkigt, om man ska vara helt ärlig. Och det kanske är det som är tanken också i och för sig. Ta en titt på ratten. Kan vi lägga in växel så man kan vrida lite på den också. Så. Den är fortfarande greppvänlig och trevlig. Jag föredrar Cupra Born. Det här känns lite mer plast än vad den gjorde. Här har vi också de här absolut hemska kapacitiva knapparna som ID-bilarna är kända för. Som jag inte alls tycker om och tycker är jättejobbiga på alla sätt och vis. Här har ju Cupra gjort det bättre. Även om de inte har 100% knappar så har de 70% knappar, 60% knappar. Här är det 100% knappar versus kapacitiva knappar. Så, nej, usch. Nu när jag inte ens har adaptiva farthållaren igång så går ju inte de här att trycka på. För att de ska ju bara ge feedback liksom. Och sen går de ju att slida på upp och ner. Nej, de här knapparna är ingenting att ha. Bu för dem.
Cupra Born vinner interiören här i fram också skulle jag säga. Ska vi ta en titt på de här skärmarna också då? Och eftersom jag redan sitter i ID3:an kan vi ta en titt på den. Så här ser förardisplayen ut. Vi kan också välja om vi vill se lite mer av det ena eller lite mer av det andra. Men i övrigt så är det inte så värst mycket mer än det här. Den sitter ju fast på själva armen här också. Så skulle vi ändra ratten så kommer skärmen följa med. Och här har vi även vår växelspak för att välja olika saker och ting. Tar vi en titt på den här skärmen så ser ni att den här är ju rätt stor. Det här är ju en 12-tumsskärm som numera finns i uppdaterade ID3. Vilket är himla trevligt. Det här är version 3.5 av mjukvaran som är den nyaste. Har gjort det mycket bättre. Och om vi kollar på egentliga skillnader mellan den här och Cupra Born så behöver vi nog kolla på Cupra Born också. För att den här ser ut som ID-bilarna alltid har gjort i princip. Bara att den är lite snabbare, lite responsivare. Bra navigation som planerar in laddning och det. Trevligt med Apple CarPlay. Trådlöst här. Det gillar vi. I övrigt så är det inte så värst mycket intressant. Utan det intressanta är ju snarare här nere. Här vi kan höja och sänka vår volym. Vi kan höja och sänka värmen så på det här viset. Det här är inte ett bra sätt att göra det på. Vi vill kunna vrida med något vred eller knappar är bättre än den här slider-möjligheten. Det här är så himla dumt och Volkswagen behöver verkligen fixa det. Vi har klagat på det sedan dag ett. Vi fick se ID3:an. Man har fortfarande kvar det här. Det är jättedumt. Snälla Volkswagen, börja lyssna. Dessutom så har vi ju här nere lite snabbknappar. Varför? Ja, nu är inte bilen igång. Om vi gör sådär så är bilen hoppar igång. Så trycker vi på mode. Så varför finns de här ens? Echo Comfort hade räckt alldeles utmärkt. Vi har assist så att vi kan snabbt komma åt olika system som finns. Funkar väl okej, inget märkvärdigt. Går vi till klima så får vi möjlighet att fixa sådana saker för att det kan vi ju inte göra om vi är på hemskärmen. Ska vi se om vi går hit så finns det ingen möjlighet för mig att sätta på stolsvärmen eller någonting sånt bara via skärmen, utan trycker jag här då hamnar jag på climate control. Då kan jag fundera på varför det finns en snabbknapp om jag ändå kan trycka där. Nu går det att sätta på stolsvärmen genom att trycka två gånger på det där viset. Men det gäller ju att man vet om det och att det funkar. Så kom igen. Där, nu, äntligen. Dumt operativsystem. Och den här biten här nere tycker jag inte heller om. Jag tycker faktiskt att Volkswagen har gjort ett dåligt jobb här. Ska vi kolla Cupran? Då börjar vi med förardisplayen som ser i princip exakt likadan ut. Och det är inte mycket som skiljer förutom lite bakgrund och annan font på texten och lite sådana saker. Men även här så har vi en view på ratten så att vi kan ändra till om vi vill se lite mer av det ena eller av det andra. Utan den stora skillnaden är egentligen här i mitten. Och här ser ni att det ser lite annorlunda ut. Och det är för att det är lite annorlunda. Här nere har vi lite snabbknappar till olika appar som vi ofta använder. Tänk typ som vi har på våra telefoner. Jättesmart ju. Vi har inte heller de här snabbknapparna som är här nere. För de har vi ju här. Och vi kan välja vilka appar vi vill ha. Så att vi kan bestämma själva om vi vill ha till klimatpanelen eller till mode eller till Apple CarPlay som också finns trådlöst även här såklart. Mycket bättre sätt att göra det på. Vi har ju också en mycket snyggare hemskärm tycker jag. Även här är det ju olika widgets som vi kan bestämma över på det här viset till exempel så att vi kan visa vad det är vi vill se så. Men jag tycker att det här är mycket snyggare presenterat än till exempel hos Volkswagen-bilarna. Det som är lite komiskt är att man ska kunna trycka in på de här. Så om vi går på senaste laddning här så vill jag trycka här för att gå in till den menyn och se mera. På riktigt. Det här är så löjligt. Och det var precis det här jag ville visa. Trycker man tillräckligt många gånger, rätt så vad det är, så konstaterar den att jaha, du vill trycka någonstans. Ja, men då går vi dit då. Men det tar ett par gånger. Man får verkligen trycka massor innan den väljer att gå dit. Jättedumt. Även här har vi den här slider-funktionen där vi höjer och sänker volymen på det här viset. Vi har också så att vi höjer och sänker värmen på det här viset. Jättedumt. Men det är det här också. Så, nu. 20 grader. Men
Här uppe kan vi också trycka på stolsvärmen och då får vi upp en snabbmeny här. Så bara, ja men stolsvärmen på och av på det här viset. Det här är också ett bättre sätt att göra det på än hos Volkswagen tycker jag. Går vi till, trycker vi på klima här, då kommer vi till klimatpanelen. Men inte bara för att sätta på stolsvärmen, vilket jag är faktiskt riktigt trevligt. Jag föredrar Cupra Borns operativsystem alla dagar i veckan. Och det är ju samma typ av... Igen. Nu vill jag in i navigatorn. Så. Det är samma typ av navigator i den här bilen som i Volkswagen. Med bra ruttplanerare och laddstopp och så. Så att det har de gjort bra i båda bilarna. Men när det kommer till operativsystem, då tycker jag att Cupra har gjort det mycket bättre. Jag tycker att det ser mer cleant också. När det inte är den här jättestora baren här nere som Volkswagen har. Så att Cupran får även för infotainmentskärmen. Och när det kommer till att ladda båda de här bilarna så har de samma laddningskapacitet. Det är 11 kW vanlig AC-laddning, trefas. Och sen är det upp till 120 kW vid snabbladdning, CCS-laddning. Och som ni ser så står jag här och laddar vid Ionity just nu. Och hur man ska komma upp i de här 120 kW-arna, det är en dans jag inte har lärt mig i alla fall som man behöver göra. För att både ID3 och med Cupra Born så tar de omkring 35 minuter att gå från 10-80%. Och då ligger jag i princip alltid under 100 kW. Så det är en ganska plan laddkurva på det viset. Men det tar lite tid. Och de här 120 kW-arna, de kan få man se sig i himlen efter. Ingen av bilarna har ju förvärmning av batteriet. Det är ju någonting som Volkswagen har pratat om väldigt länge. Men som vi fortfarande inte har sett. Så även här skiljer det ingenting. Då är det bara det roliga kvar, att köra bilen. Så jag lägger i B-läget här och sen så tar vi och rullar ifrån den här parkeringen som jag står på i Volkswagen ID3. Det här är ju en bil som sagt, den ska ju vara ganska snäll och även om båda har lika stora motorer och båda gör 0-100 på samma siffra, jag tror att det är 8,9 sekunder eller något sånt. Så känns ändå, och det här får vi basera ju på tidigare redan har kört såklart. Den här känns mera, igen, tråkig liksom. Det är inte alls samma umf, den är inte alls lika intressant att köra. Den ska bara ta sig från A till B liksom. Och jag tror att det är mycket det som ID3 ska göra. Om vi ska stanna till här så kan vi ju så här. Noll. Och så trycker vi gasen i botten. Alltså det pinnar ju på. Men det är ju inte så här. Oh wow, elbil, wow, häftigt. Utan det är ganska snällt. Det är ganska tillbakadraget. Ska vi inte förhasta oss lite så. Vi har en ganska bekväm körning här tycker jag. Något fast. Jag gillar ju det. Tar vi bromslocket här. Ja men den rullar fint över. Det är inte så mycket gung. Uppskattas. Av mig i alla fall. Och de här stolarna som ID3 har är också väldigt bekväma att åka i. Jag åkte ju en längre resa på 40 mil någonting sånt där. Jag satt i bilen i 5 timmar och upplevde inte alls att jag kände någon trötthet eller så. Vilket är ju ett jättebra betyg för stolarna. Även om de ser tråkiga ut. Styrningen på den här bilen känns riktigt bra. Den har ju en svängradie på 10,3 meter. Vilket gör att det blir en väldigt bra citybil. Dels är den inte så stor, dels är den lätt att ta sig igenom med slanka kurvor och så. Men sen har du också de här fönstren som sitter här fram som gör att du ser rätt bra ut runt hörnen. Något som jag uppskattar, eftersom det inte är så stor motorhuv heller så behöver man inte krypa fram i halva bilen innan man ser det runt det här hörnet. Och det är ju positivt för alla. Här har vi ett gupp också som man tar jättefint. Det är en bekväm bil det här och det är ju framförallt en citybil, det märks. Något bullrig än vad jag hade kanske hoppats på. De här bilen, ID3, den står ju på 18-tummare medan Cupran står på 19-tummare. Så om jag tycker att den här är något bullrig, då är frågan om Cupran har lyckats bättre med det eller om det är sämre där. Det får vi helt enkelt se sen då. Jag tänkte att vi skulle ta ett varv uppe på motorvägen här sen innan vi åker iväg och byter bil.
Och då får jag också chans att testa den adaptiva farthållaren här som fungerar riktigt bra. Jag tycker ju om Volkswagens adaptiva farthållare. Den har många steg och det gör det lätt att hitta det avstånd som man tycker fungerar bäst för en själv. Man behöver inte hamna så otroligt nära lastbilar till exempel. Ska vi se, jag ska svänga av här så att jag tänkte att jag kan lika gärna hänga bakom den här. Och då kan han gå ganska, bromsar in jättefint och mjukt. Nu har jag närmare än vad jag normalt sett brukar ha just för att testa det. Och likaså skulle jag gå ut här nu så kommer den snabbt men gasa upp till en fin rätt hastighet igen. Det jag vill säga nu till exempel, nu ska jag, kommer jag bromsa i vilket fall, men den gasar upp väldigt fint och tryggt. Det är ingen så här ryckig körning i ID3:an, det uppskattar jag faktiskt. Ska vi köra samma sträcka i Cupra-bån här då. Hej då ID3:an! Så åker vi från den här parkeringen här igen och så ska vi ta samma sträcka nu. Man tänker ju på, definitivt på det här typsnittet som ser mycket roligare ut och sportigare om man så vill. Och den här, den känns pigg liksom på något helt annat vis än vad ID3:an gjorde. Ja, den var lite guppigare, lite stötigare. Och nej, nu har jag en bil bakom mig också så jag kan inte stanna och köra en sån här 0-50 som jag gjorde med ID3:an. Osis! Men om vi bara åker över brunnslocken här så, ja, Cupra Born är mer stötig. Vilket borde betyda väl om man skulle köra lite mer så här. Ganska tarplig styrning om jag ska hålla det var sån. Den hade kunnat ha varit betydligt bättre. Det är med en mer greppvänlig ratt i alla fall. Det kan vi definitivt konstatera. Det uppskattas. Så, då står vi på noll och så trycker vi gasen i botten. Och inte heller här är den här kicken elbilskänslan liksom. Utan det, ja men nu när man ligger i 50 så är det fortfarande ganska gott om kraft. Och styrningen har jag ju som sagt redan nämnt var lite så här he. På det viset. Ska ta oss ut på E4 här igen. Så att vi får se känslan där och sen också rondellen där om vi tar den i lite högre hastighet än vad man kanske borde göra. På vägen dit så kan vi ju prata om det här med buller. För jag upplever inte alls att det är lika mycket buller i Cupran som det var i ID3:an. Nu har jag gjort ett ljudtest på ID3 men inte på Cupran. Men innan jag publicerar det här då har jag gjort det så att ni ser tabellen här nedanför. Får ni ju säga om jag hade rätt eller fel. Men jag upplever att Cupran är tystare än vad ID3:an var. Väl ute på motorväg så här så har vi ju samma styrsystem och alla möjliga saker. Stödsystem som vi hade i ID3:an, ingenting konstigt här. Upplever fortfarande att det inte är lika mycket buller även om det är ganska bullrigt här. Men det är inte alls lika mycket som i ID3:an heller tycker jag. Ska vi prata lite förbrukning istället. Så när man ligger på motorväg så här så båda bilarna ligger omkring 19-20 kWh per mil i mina räckviddstester. Och när man sänker farten i kanske 70, 80, 90 där någonstans. Ligger närmare 70, 80 på landsväg så här så kanske vi ligger mellan 12,5 till 14 kWh beroende på väder såklart. Och sen så om vi kör 80, 90 landsväg så ligger vi kanske närmare 15, 16. Så att båda bilarna har ungefär liknande förbrukning. Det är ingen som gör av mer än den andra. Det jag kan känna när jag bara har kört rent allmänt, vanlig blandad körning till och från Stockholm, jobbet sådär, är att ID3:an drar mer. Vilket jag tycker är lite konstigt för att dels är den mindre däck än vad Cupran har. Men också Cupran är ju betydligt mer körglad och det märks framförallt i en sån här kurva att stolarna är mer skålade och att de tar emot den på ett helt annat vis. Även om man är så stor som jag så tar de emot och de är fasta och sköna så liksom. Men eftersom den är mer körglad att man kanske är lite mer hård på, liksom på gasen så här än vad man är på ID3:an. Men nej, det är bara min generella uppfattning. Siffrorna säger att det är samma förbrukning. Så vi får gå på dem. Men min känsla är att ID3:an drar mer. Och sen till sist, men inte minst, priset. Båda de här bilarna börjar på 479 900 kronor. Och då tänker du direkt, ja men då är det ju en no-brainer att man tar Cupran då. Och jag håller egentligen med. Det som skiljer dem åt är att Cupran är lite dyrare när det kommer till tillbehör.
Den här kan man få med ungefär samma utrustning till några kronor billigare pris än vad du kan få Cupra Born. Men vi pratar inte om många tusen lappar, och när man ändå är uppe på 500 000, ja, då är frågan på om det skiljer, och därför skulle jag fortfarande hänvisa till Cupra Born alla dagar i veckan. Även om Volkswagen kan vara lite bättre rent begagnatsmässigt eftersom den har funnits längre. För om man kollar blocket, då kan man få en äldre ID3 för omkring 300 000 kronor och uppåt. Medan Cupra Born kostar omkring 400 000 kronor och uppåt. Och det är där det skiljer när det kommer till begagnatmarknaden. Berätta gärna i kommentarerna vilket blåbär ni hade valt av de här bilarna. Så får jag tacka för att ni har tittat, så hörs vi i en annan video. Hej på er!